En gång när jag var en liten pojke på 7-8 år, då sa min pappa till mig: Björn, kom, gå med mig nu, vi ska köpa en bok till mamma. Och då köpte vi den här, På vandring med Jesus. Och där var det en bild i den här. Kan man se den här? Av en man som ligger där bland stenarna. Och han har blivit skadad på något sätt. Och så kommer det en annan man med gröna kläder till hand om honom. Och längst bak ser man en åsna. Ja, det är berättelsen om den gode samarien. Den gode samarien. Han som ville hjälpa alla, oavsett vem de var. Ska man hjälpa alla människor? Ska man hjälpa dem som man inte tycker om? Ska man hjälpa dem som inte förtjänar det? Ja. När Jesus levde så fanns det ett folk som hette samarierna. Och samarierna var det ingen som gillade. De kom inte till templet och bad till Gud på det rätta sättet. Och man tyckte de var nästan lite smutsiga. Så man diskuterade, ska man hjälpa en samarier om han är nöd? Han har inte förtjänat det. Han tillhör inte oss. Och Jesus ville lära dem en läxa, så han sa, vet ni vad? Det ska man naturligtvis. Kanske kommer han att hjälpa dig en dag. Det är kanske han som hjälper dig. Och då berättade Jesus en berättelse som handlade om detta. Det kom en man gående, kanske med sin hund så här. Han hade varit att handla. Och nu skulle han förbi ett ställe där det fanns rövare. Och han var lite rädd. Vad ska hända nu? Kommer det rövare? Tror du det kommer rövare, Ruffy? Tror du det kommer rövare? Nej, det kommer nog ingen. Då gick han iväg. Men det kom rövare. Plötsligt kom de springande från ena sidan, från andra sidan. De slog honom här, de slog honom där. Ja, då låg han där. Och då var han nästan död. Nu var det så att det kom ju folk förbi ibland. Det kom en präst förbi. Och prästen, han tänkte, ja, den där mannen som ligger där, det är nog bäst jag inte hjälper honom. Jag har precis varit i templet, och nu har jag blivit from och god, och jag har pratat med Gud, och jag är på bra humör. Jag ska inte prata med honom. Jag ska inte, för han är säkert död. Och om man rör vid någon som är död, så kan man bli oren. Nej, jag går härifrån. Och så gick han därifrån. Sen kom det också en som var diakon, liksom jag. En som hjälper prästen. Han såg också mannen ligga där. Nej, inget. Det blev bara problem. Jag skyndade mig iväg. Så sprang han vidare och kom därifrån. Men det kom också en som just var en samarier. Alltså en sån som ingen gillade. En sån som alla tyckte var lite smutsig. Han tänkte, vad är detta? Oj, vi måste hjälpa den människan. Han tog honom upp på axeln och gick iväg med honom. Kanske hade han en åsna istället för en hund. Så han la mannen på åsnan, så gick de iväg. Och de gick till sjukhuset. Nej, det var inget sjukhus. De gick bara till ett hotell. Och så kan ni inte ta hand om honom tills han mår lite bättre. Jo, det kan vi nog göra, sa de, men det, vem betalar? Jag betalar, sa samarien. Ja, men det är inte säkert det räcker. Vem vet om du någonsin kommer tillbaka? Jag kommer tillbaka. Och när jag kommer tillbaka, då betalar jag om det är mer som behövs. Medicin, mat och annat. Ja, vi ska hjälpa alla så gott vi kan, för vi själva behöver också hjälp. Vi ska hjälpa alla som är i nöd. Egentligen är vi själva också i nöd. Vi är också den som har trillat omkull och ligger på marken. Och Jesus själv, han är som den gode samarien. När vi synder, när vi gör fel saker mot Gud och mot andra människor, då är det som att vi ligger där i våran synd. Men då kommer Jesus som läkaren och bär oss iväg och botar oss och gör oss friska i kyrkan. När vi biktar våra synder, då blir vi friska från vår synd.
Ja, Roffe, vad säger du? Är det sant som Hosse säger? Vad ska du få? Varsågod. Hej då. På detta hållet. Nej, kom, kom, fint. Ja, så kom.